Kraftstaden är ett kommunalägt fastighetsbolag i Trollhättan. Vi förvaltar ett 80-tal fastigheter på cirka 400 000 kvadratmeter. Bland annat skolor, förskolor, näringslivsfastigheter och lite annat. Fram till 2020 så ska vi sänka vår energiförbrukning med 20% på våra kommunala fastigheter. Och det här gör vi dels genom att vi utför olika underhållsåtgärder, men även att vi då handlar upp till exempel energipartnering. Jag skulle beskriva energipartnering som ett samverkansprojekt egentligen, där man jobbar gemensamt mot ett uppsatt mål. Man kör ju med öppna böcker. Man får ju hela tiden reda på hur underentreprenörerna ligger till, hur får kostnadsbedömningar och gör regelbundna avstämningar. För om man har en totalentreprenör så har man kanske en fast summa som man ska jobba mot. Och så fort det blir någonting utöver det, då blir det direkt diskussion om äta kostnader eller ingår det här eller inte. Och man får sitta i sådana diskussioner hela tiden. Här slipper man det, utan det vill vi försöka lägga till någonting så gör vi det och så vet vi vad det innebär för oss i kostnad. Samma konsulter, entreprenörer från första början och så tar med sig hela vägen. Och då tappar man ju aldrig någonting vid en eventuell överlämning. Det vi har gjort tillsammans med Reglers i det här projektet är att vi har valt ut 7 stycken fastigheter som vi vet att vi har ett underhållsbehov i. Det är energiåtgärder naturligtvis, som att byta ut ventilationssystem, tilläggsisolera. Vi har bytt ut uppvärmningssystemet från pellets till bergvärme. Men vi har även gjort en del underhållsåtgärder som måla korridorer, klassrum och sen även verksamhetsanpassa en del av lokalerna. Totalt sett så ser det ut att ligga någonstans runt 730 000 kronor per år i minskade energikostnader. Och på specifika orsaker så ligger vi runt 160 000 kronor per år i besparing. Vi minskar ju vår användning av köpt energi, vilket gör att det också blir en miljöbesparande åtgärd, inte bara energibesparande. Att jobba med Reglers har varit, det har varit väldigt roligt. Det har varit väldigt lösningsorienterat hela projektet. Stort fokus på att det ska bli ett bra resultat för alla. Sista fakturan har inte kommit än, men vi vet vad den kommer att ligga på. Vi har gjort vår ekonomiska sammanställning och säger att vi ligger i princip precis där vi räknade. Projektet i stort känns väldigt lyckat. Vi har gjort de åtgärderna vi ville göra. Vi har inte gått över budgeten och verksamheten verkar nöjda. Så det känns jättebra.